kändis. Vad sa du, Jenny? Var är det nu någonstans då? Det heter Clarion Posthotell, ja. Posthotellet. Ja. Vem är du här med då? Och choklad. Och så har vi. Är det triumf? Kolla. Triumf för GB-glass. GB. Nej, det var faktiskt triumfglass. Ja. Karamell lite den. Chokladkaramell. Den var god. Den var ny i alla fall, den var god. Mm. Många poäng av på en 10-gradig skala. Miljoner. Ja? Miljoner. Poäng. Miljoner poäng. Den var stengod. Ja. Och så. Kommer vi igång nu, den här glassen. Ja. Vad är det för en glass du hittat? En jätteny glass. Vad heter det? Nyhet. Jag har inte ätit förut. Ja, okej. Okay. Det är en ny glass. Ja, det tog till 18. Hur smakar den då? Jag smakar den, jag vet inte hur den smakar. Hur smakar då? Smakar äckligt i alla fall. Smakar äckligt i alla fall. Men inte det. Speciellt gott heller kanske. Nej. Inte speciellt gott heller. Smakar kaffe tycker jag. Smakar lite kaffe, lite choklad kanske. Men kaffe gillar jag ju. Okej. Okay. På en skala från 1 till 10, vad får jag för betyg? Undra. 1 till 10 sa jag. Nej, det finns inte den där smaken. Är det den godaste glassen du ätit någon gång? Ja, det är den och andra glassen som är lika goda. Jag har många glassen jag älskar väldigt mycket nu. Okej. Okay. Hejdå. Jag åt igår den här och andra glassen. Ja, hejdå. Hejdå. Det var någonting du ville säga. Jag är ledig. Ledig? Ja. Det blir konstigt med det då. Jag är ledig idag för jobbet. Vad är det för dag idag? Sörtorsdag. Sörtorsdag? Ja, just det. Är det idag? Och du var fikat. Fika på Ica. Ja, det gör jag. Nöjd? Ja. Härligt. Jag är postledigt nu.